Vi ska gå över till doktor Mikael. Ja, precis. Vi har pratat om huvudvärk. När är det farligt, när är det inte farligt? Mikael har fått massa frågor från er tittare som undrar över det här med huvudvärk. Eller hur Mikael? Så är läget, mm. verkligen. Vad va, Ser du någon tendens? Vad frågar folk mest om? Det är alla möjliga, men det är mycket spänningshuvudvärk förstås, som det är det vanligaste då. Vi, vi har ju en uppskärd, det är det som står överst på den här skylten. Och sen så har vi många som undrar lite över ansträngningsutlöst och annat utlöst huvudvärk. Som vi har pratat om. Ja, jag förstår. Ska vi dra igång här? igång Vi tar jag... En fråga här. Ja, det vi är... Här är en kvinna på 64 år som har haft huvudvärk i ett års tid. Jag kan vakna mitt i natten. av verken och Varje morgon så har jag huvudvärk. Var till vårdcentralen och där sa doktorn att jag har inre stress och skickade hem mig med Alvedon. och att jag skulle kontakta sjukgymnastiken. Vad kan jag göra själv för att slippa huvudvärken? Eh, ja, alltså... Om det nu är ett spänn... Inre stress låter som en väldigt luddig diagnos. Jag skulle inte vara riktigt nöjd. Man har, vi vet ju ingenting om... Det här som jag har lagt så stor tonvikt på... det här med att Vad är det för typ? Hur länge sitter det i? Hur ofta? Finns det speciella kännetecken? Är man lite äldre Då vill man gärna veta mera. Men många gånger så är det den stora gruppen. Det är en spänningshuvudvärk, och då är det man själv som får lösa det. här i mångt. Mycket genom fysisk aktivitet, och det är jättebra. Det här går ju ganska dåligt att vila sig i form. Även, utan det, här är, det kan ju vara en, en annan faktor som utlöser det här. Någon, alltså, det kan ju vara stressfaktorer. Det vet jag ingenting om. Men har man då ingenting av de här, de här farliga sakerna så kan man ju se tiden an lite. grann. Men det är lätt som en lite mager läkarundersökning. Man vill ju titta om man har ont på sidorna. Vad har patienten för sänka? Så jag skulle nog nästan rekommendera henne att söka igen. Mm. Bra eh, rekommendation. Vi har en annan fråga här som handlar om Hortons huvudverk. Den här personen har fått anfallet, kom och gick i omgångar. Eh, som fick de en, en, ett läkemedel, en spruta som heter Immigran. Ja. Eh, och det blev livslänken. Men Nu undrar den här personen om Hortons kan gå över. Ja, det är sånt man kan använda vid migrän också som också är väldigt vanligt. Hortons är ju den här intensiva som kommer i omgångar eh, som då inte är, är farlig men, kan, men sitter vid ögat och sådär. En typ av migrän eh, eller? Det? Nej, det är det inte men det är nog en påverkan på, på kärlen. Och det är ju vid de här tillstånden som kommer och ensidiga och pulserande. Eh, så att, men man vet inte vilket. Det är, det är kärlen som har smärtreceptorer som är väldigt känsliga. Mm. Men ja, alltså, den kan... den blir det blir nog bättre med tiden, så att, eh, prognosen här är inte så tokig alls. Så kan den gå över, så är svaret ja. Det kan den. Mm -hmm. Här kommer en fråga från Pia som jag tror många undrar över. Jag får ofta flimmer framför ögonen innan huvudvärken kommer. Ibland försvinner det utan huvudvärk. Vad är det? Flimret är ibland så besvärande att jag till slut måste lägga mig och blunda. Ja, och det här, det här kommer man in på, på kännetecken. Här var det inte huvudvärken som var den, eh, det stora symptomet. Så man måste ju förstå och man måste ha ett brett sinne. Det här är, någonting med, det är en ögonläkare hon ska gå i första hand. Det kan vara grumlingar i glaskvart. Kroppen. Det kan vara andra saker. Så, så Där måste hon nog gå vidare med detta. Och, och sen kan ju även synfel ge huvudvärk. Men här är, hon får nog kontakta en ögonläkare. Mm. Så det här med att det är sammanfaller... det kanske inte Vid ett tillfälle så var det inte sådär. så. där. Ja. Det kan vara slumpmässigt, och det kan hänga ihop. men, men man ska, det ska inte flimra för ögonen. Det kan vara saker som stör. Mm. Vi har en Jennifer här som undrar åt sin vän, för att hon har en vän som ofta har huvudvärk. Inga värktabletter hjälper, och hon kan ligga och spy och ligga inne flera dagar. när Det här är som värst. Och det här har hållit på då i 13 år, och den här vännen då som hon hjälper och misstänker spy spänningshuvudvärk, men, men vad kan det här handla om? Alltså det här är ju, om man har gått med någonting i 13 år och man inte vet om man misstänker spänningshuvudvärk och det är så mycket att man är borta i dagar och man spyr. Eh, det låter ju som någon, någon, någon migränhistoria eller någonting. Mm. Det här måste man gå vidare med. Det man kan säga då, och det är ju mer tur än skicklighet, det kan jag tycka att hade det varit någonting annat hade det varit en hjärntumör som ger den här typen av symptomatologi så har man inte den i 13 år. Nej. Så Det kommer det inte vi, för den, då, då är prognosen sämre. Då. Mm, rakt besked. Ja, så är mm. det. Eh, kort fråga från Agneta. Hon har lagat en artär med metallklips. Kan det här klipset gå upp? Michael? Nej, det är väl en subaraknoidalblödning. den här urakuta, det som jag pratade om, det som var farligt, eh, det, som jag, det hade jag överst på den här skylten. När, när den kommer, Pang, där gör det ont. Då är det små utbuckningar på artärerna som man klipsar av med olika metallklips. De släpper inte. Och dessutom så, så läker den där ihop och försvinner bort. Så det blir ingen fara. Det kommer inte gå sönder. Mm. Mm. Vi får nog sätta punkt för det, Mikael. Ja. Eller vill du tillägga någonting? eller något råd man ska ta med sig som, som du kan ge generellt? För någon? Ja, alltså får ni någon generell medvetande verkan eller en oerhört snabb debut av någon huvudverk, speciellt ensidig, sök hjälp. Mm. Bra. Och det som inte går över med en alvedon, kanske <laughs> som man ska tänka till om. Tusen tack, Dr. Mikael. Tack.